Välkomna till Se människan scenen, Svenska kyrkans scen här på bokmässan. Nu tar författarsamtalen vid här. Vi möter författaren och dramatikern Susanna Lakowski som ska prata med journalisten och författaren Lisbeth Gustafsson om boken Dotterdottern. Varsågoda. Tack så mycket. Tack så mycket. Hej Susanna. Hej. Bomullssviten, det är ett stort nytt litterärt projekt som du har tagit med oss in i. Först fick vi läsa Bomullsängeln och sen kom Londonflickan. Och nu är det tredje delen, Dotterdottern. Mm, och så kommer den fjärde. Vad har det här projektet, vad betyder det för dig på ett personligt plan? Så det betyder ju att jag har gjort en återkoppling till min släkthistoria genom att min mormor arbetade i textilindustrin i 50 år och berättade inte om en enda arbetsdag i sitt liv för mig. Och det är någon slags den här litterära drivkraften att undersöka både platsen, tiden, men också arbetet som utfördes, människorna som levde i de här brukssamhällena och som formades av dem och sådär. Det var din farmor, men här är det Katrins mormor Hilda som arbetade så länge i textilindustrin. Aldrig berätta om det. Ett hårt liv. Mm. Och det är en serie, hela den här sviten handlar om kvinnors liv och arbete. Men nu är vi framme vid Katrin. Det är 70-80-tal och hon vänder hela det här projektet ryggen. Modersarvet, hon vill inte ha med tyg och symaskiner att göra. Vad handlar Katrins uppror om? Jag tror att det är det här väldigt mänskliga, att vi i någon period i våra liv måste vända oss bort från våra ursprung för att hitta oss själva. Och inte sällan så gör vi sen en lov och kommer tillbaka och försöker både förstå och försonas kanske. Det är lite så här förvånande, för Katrin har ju en mamma som är väldigt politiskt medveten. Det är ju Londonflickan. Och feministisk kunnig, men det är inte ens det liksom hakar fast i Katrin. Hon är väldigt ung och behöver hitta sin egen väg in i alla de här frågorna. Det tar lite tid liksom. Ja, det tar lite tid. Och det är ju en historisk romansvit. Och jag menar, det är 150 år som passerar. Och Hilda i Bomullsängen, hon ser ju textilindustrin verkligen frodas, växa fram. Men man kan inte göra abort och man kan inte bestämma över sina liv och sådär. Medan i Londonflickan så är det... Då är textilindustrin den pika på något sätt. Va? Och dotterdottern så får Katrin följa fallet. Ja, precis. Tekoindustrins krisen och den situation. Hon ser sin mamma vara rädd att hon ska bli arbetslös, vilket hon ju också blir. Mm. Men eftersom vi sitter på kyrkans scen så vill jag också att vi går in på en liten sak, det är en stor sak och det är en svår sak som finns i den här historien. För Katrins mormor, hon är med, hon kommer ju från du skriver Sorolla-släkten är gudfruktig. Mm. Vad menar du med gud? De går i kyrkan och det har de gjort sedan 1500-talet, eller hur? Mm. Men den här unga flickan då i första boken, hon är med om en sak under konfirmationstiden. Mm, den här tiden i början på 1900-talet så var lagarna var stränga. Kyrkan var mycket inblandad i lagstiftningen och sådär. Och hon kommer ju från en kristen familj. Kyrkstigen är väl trampad. men samtidigt så är det också en fördömande tid. Hon blir ju gravid utanför äktenskapet. Och hur blev hon det? Konfirmationsprästen, tyvärr. Kan hon sig veta det? Vad sa du? Fick han veta och ta ansvar för det? Det framgår inte i berättelsen. Det får man tänka kring. Jag har ju valt att spegla hennes... Det finns ju också en kärlek där. Va? Och det här att upptäcka sin kropp och lust och sånt när man är ung. Och så där. Och det där kan ju vara väldigt förvirrande.
Men det här är en händelse som påverkar hela den unga flickans och hela ert kvinno, er kvinnohistoria kan man säga. Mm. För att det är ju ett skäl till att hon får flytta ifrån den här rika bondgården och så blir hon fabriksarbeterska och så utspelar sig hela den här. Men vad jag undrar över, vad händer med den där kyrkligheten och gudfruktigheten på kvinnosidan i Sorola-släkten? Den är i förändring kan man säga. Hilda lever ju i del 1 med Guds tro och hon tror att Gud förklarar, Gud lyssnar och Gud vägleder, men han dömer också. Medan sen så ebbar den här kristenheten ut på något sätt, men den påverkar släktberättelsen ändå, att det finns talesätt, det finns språk som är kanske präglat ur Bibeln. Och berättelsekraften. Även hos Katrin? Ja. Även hos dotterdottern? Ja, absolut. Det finns, vad kallar du det för, som en berättar, eller vad sa du, som en... Bibeln är ju en berättelse. Det är ju mycket språk i Bibeln. Och läser man Bibeln så blir ju det en slags påverkan rent språkligt, precis som man läser poesi eller man läser sakprosa eller någonting annat, så präglas man ju av texter man återkommer till. Och där är det, alltså också hela Finland är ju någon slags, det är ju kanske klischéartat att säga att det är den här Kalevala-traditionen som ju är något slags, det är ett versmått och det är en berättarteknik. Och den är besläktad väldigt mycket med det bibliska sättet och både att betrakta saker och tänka kring saker och framställa och sådär, tycker jag. Och det är också påverkat, du också själv påverkar? Absolut, absolut. I ditt berättande? Ja, visst. Jag är ju uppvuxen med sådana här, min mormor sjöng sådana här sånger till mig om tuppen och hönan som skulle gå i bastun. Och det var liksom 88 verser, det tog aldrig slut. Och det liksom alla dog på slutet. Torka ihjäl i bastun. Ja. Men du, den här boken är ju, vad ska jag säga, existentiellt. Den griper tag också på ett jobbigt sätt. Alltså. På ett viktigt sätt, men jobbigt sätt. Det finns ju ett stråk som handlar, kan man säga, om manlighet, makt, sexualitet. Mm. Också i den här boken. Mm. Och Katrin får värja sig hela tiden för det du kallar för tafsandets 70-80-tal. Ja, det var en väldigt sexistisk tid. Det gjorde mig ont när jag började skriva om den tiden, 70-80-talet, och fick syn på hur otroligt sexistisk den var. Och hur vi inte hade språk för de händelserna som kvinnor blev utsatta för på den tiden. Hur normaliserat det var från skola till ute i samhället och så. Och jag är själv barn av den tiden och kan mycket väl minnas hur jag kan verkligen avundas och beundra den tiden vi lever nu i, där mina egna döttrar skulle aldrig inte vara tysta. Nej, just det. Vi får följa Katrin in i raggarbilar, på fester, den för mycket dricka. Överallt så är de här händerna som gör intrång. Liksom. Ja, det var ju, alltså hon växer upp i Skellefteå, en liten håla som påminner om många andra hålor på den tiden. Och var väldigt hänvisad, alltså att söka sig själv så är man ju hänvisad till sin omgivning. Så att hon provar ju att gå på, roa sig på det som finns. Och på den tiden var det mycket raggare och knuttar. Och det var i de här småstäderna var raggarstråk och sådär. Va? Så att det var ju den tidens subkultur. Och blondinskämten haglade. Just det. Det var ju, jag har ju läst hundratals sådana här blondinskämt från den tiden. Och förvånat mig liksom. Och rasistiska skämt. Hur otroligt vanligt det var i samtalet. Mm. Hur man kunde använda sånt utan att bli tillsagd. Idag så funkar ju inte det, tack och lov. Nej. Men när jag läser om Katrin så känner jag ju att det finns en rotlöshet och en sårbarhet hos henne. Mm. Och det i förhållande till mannen, vi pratade först då om man och makt, så finns det ju ett motsatt tema i Katrins liv som handlar om manlig maktlöshet. Mm. Det finns en längtan hos Katrin, ett rop efter pappa. Mm. Kan du berätta om Katrins pappa?
Ja, då är det lite grann risk att jag då avslöjar handlingen. Hon förlorar sin pappa. Jag behöver inte berätta hur. Nej, nej. Och får leva med en stark sorg i det. Och hantera den. Och det finns också trådar tillbaka till det här landet, konstiga landet Finland. I bok ett så är det mycket, skriver jag mycket om den här utifrån blicken på Sverige, utifrån Finland. Medan i bok två så är det mycket den svenska blicken på Finland. Och i den tredje boken så är det ett sammansurium där Finland är som en gåta, ett spöke som existerar hela tiden. Och de behöver liksom leta tillbaka till rötterna. Hon behöver leta tillbaka till rötterna för att... Men han, pappa, hon har en längtan efter sin pappa. Ja. Och han har haft svårt som invandrad från Finland. Det är en kamp. Det är en kamp, ja. Jag tänker på det här att när vi satt här nere så frågade jag var prästen som hade meditationen, var han kom ifrån. Jag misstänker Österbotten, om Patrik är kvar. Han är inte präst, men teolog. Nej, teolog, förlåt. Och då säger du Finland. Och då säger jag... var i Finland. Och det är liksom också den synen som var när jag växte upp. Var kommer du ifrån? Från Finland. Som att vi inte kom från norra, södra. Jag har släkt som kommer från ryska gränsen. Jag har släkt som kommer från gränsen till Sverige. Så Finland är väldigt mycket. Och allt det här liksom spökar i den här berättelsen som jag liksom har omsatt i Katrins hjärna och hjärta på något sätt. Men frånvaron av en fadersgestalt. Ja. Vi bara pratar om Katrin. Vad betyder det för henne? Jag tror att framförallt alltså en tomhet. En tomhet tror jag. Och en ilska och att bli lämnad och sådär. Eller vad tänker du? Ja, nej, men det... låter som att du har... Nej, jag har inte. Nej, jag bara blir berörd av att, att det finns ett rop inom henne efter pappa. Pappa skyddar ständig mig. Längtan, så här. Ständig längtan. Och ett behov av att bli skyddad också mot den här sexismen som du beskriver. Och det är någon som sätter ner foten. Mm. Det här stödet som en förälder. Förlorar man en förälder så fattas man ju stöd resten av livet på något sätt. Mm. Just det. Och, det är en, och jag har ju gett mig skytten på att jag ska skriva... kvinnohistoria. Det är ju den stora röda tråden i hela berättelsen. Hur det såg ut på början på 1900-talet och hur det såg ut på sen på 60-50-talet när jazzen kom, rocken kom. Och, ja, du, det är otroligt. Det är verkligen för oss som kan känna igen oss är det fantastiskt. Mm. Men du, vi ska följa med Katrin, för det händer ju saker med henne. Och jag tror inte att det här är någon spoiler, utan... Hon lever ett ganska vilt och fritt liv. Och en sak hon gör det är att hon ger sig ut på en liftarfärd. Mm. Det blir helt häpen. Hon liftar till Bagdad i Irak. Hon ska till Rom, men hon hamnar i Bagdad. Det var en liten gradskillnad. Just det. Man liftade mycket på 80-talet. Ja, det är... Hur många här har liftat? Ja. Det var väldigt vanligt. Ja. Det var faktiskt väldigt vanligt. Man tågluffar också. Men alltså, jag har inte, jag hoppas inte någon av mina barn är här, men jag har inte berättat för dem hur mycket jag har liftat. Nej. Jag skulle få dem ju inte göra idag. Det är en annan tid. Men Katrin, hon liftar med en snygg lastbilschaufför och har det bra där under denna långa resa. Det är bra bilar, stora. Och så kommer de bort i östra Turkiet. Och då, det är då det händer en sak med henne. Jag tänkte be dig läsa. Mm. Ett stycke. Då befinner vi oss alltså i Turkiet och Katrin lyfter med en lastbil. Plötsligt såg hon även Algots Borås och Algots Norr i det klaraste ljus och sambandet mellan de textila sorgebarnen i Finland, Sverige, fabrikerna. Och här var hon nu. Mitt i ett av de textila lågprisländerna som mamma och Aino Lohela menade hade förstört allting. Nej, hon hade inte lyssnat. Hon hade inte läst. Hon hade inte heller kunnat värja sig. Och mormor, hela livet hade textilorden stött sig ur henne på samma vis som drivveden stöter mot stranden. Mamma, hela livet på samma... Hela livet hade hennes tygbesvärjelser klagat så som andra klagade med väder och vindord. Och allt garn, alla tyger som kommenterats och passerat deras hem och allt som hade varit med Algots.
Och trots att hon själv försökt låta bli drogs hon ändå till vackra gardiner och sängöverkast på samma vis som små dammpartiklar drogs till varandra för att växa till stora dammråttor. Och att händerna ville smeka tyger som varit invävt i blodet likt de röda och vita blodkropparna. Vet du, sa Katrin, utan att ta blicken från bomullsfälten. Bomullen, den krymper och går att töja. Och bomull angrips aldrig av mal. Bomull angrips aldrig av mal. Nej, det gör det faktiskt inte om man gör ordentlig research. Men bomullsfälten i östra Turkiet, ja. Vad är det som händer med henne när hon ser... Du beskriver de här bladen, rödgröna bladen och så fälten som breder. Nästan ekollon som bubblar av vitt skum. Vad är det som händer med Katrin? Jag har tänkt mig att alltså, någonstans i livet så brukar vi ju brutalt möta vår historia. Och för henne händer det i Turkiet. Där hon ska ju bara åka längre och längre bort för att komma bort från sig själv och sin historia. Hon bara liksom ger sig iväg. Men där så möter hon bomullsfälten och plötsligt så återkopplas hela hennes liv tillbaka till den här textilindustrin som hon har hört mormor och mamma prata om och varit fästa vid hela livet. Och så möter hon också att hon har en massa kunskap som hon inte är medveten om att hon har. Och där har jag tänkt mig det här med att hur vi lär oss utan att egentligen veta om att vi lär oss saker. Jag har till exempel hela mitt liv gått och undrat varför kan jag sy fast jag aldrig har lärt mig? Det där sitter på något sätt i kroppen efter att jag har gått på den där tysta kunskapen. Så att det är ett stort existentiellt möte som sker där i Turkiet för Katrina. Hon möter inte bara liksom bomullen som handelsvara utan hon möter också hela sin kvinnohistoria. Hela sin egen kvinnohistoria. Ja, det gör hon. Och sen köper hon en symaskin. Sen köper hon en symaskin. Faktiskt, också på ett brutalt sätt. Ja. Det fanns ju dörrförsäljare, gud bevars. Ja, just det. Mm. Men den här serien är inte slut. Nej, därför att textilen är inte slut. Vi tillverkar inte längre kläder i Sverige. Vi hade på 80-talet så var det lite Tio-gruppen och det var Mahjong och lite sånt där. Men den gick ju i graven, den pikade 1982. Men vi har ju inte slutat att köpa kläder. Nu tillverkas de på andra ställen, till exempel i Bangladesh. Det outsourcades ju redan på 70-talet till Portugal och Spanien och Finland och sådär Estland, sådana här billighetsländer där man kunde sänka. Textilen har ju alltid, eftersom det är en kvinnohistoria, alltså den enda industrin som var befolkad av kvinnor, den har alltid varit föremål för förbilligande. Så att lägga det utomlands handlar ju om att förbilliga hela tiden. Och idag så tillverkas jag kläder någon annanstans och jag är nyfiken på, jag kommer fortsätta berätta textilhistoria. Och alltså hela den tematiken. Du fortsätter med temat fast att nu är det inte i svenskbaserat. Så. Ja, men jag menar vi har ju textilerna i Sverige också. Det är inte Sverige, och Finland tar inte slut här. Nej. Det Hilda och inte någon av dem som... Alla böckerna har ju en kvinna som huvudperson för en viss tid. Kan du glänta på dörren till sist? Nu blir det Hildas barnbarnsbarn. Vi har fått namnet, för hon finns med här. Hon heter Barbara. Kan du inte bara säga någonting om varför de heter såna här namn? Ja, men arbetarklassen döpte många gånger sina barn efter fina filmstjärnor. Eller artister. Så ja. Det är en sån... Det är Catherine. Catherine Hepburn. Här Catherine Hepburn. Ljudboken, där är, hon säger Catherine. Ja, hon gör det. Ja, hon gör det. Okay. Jag har inte hört. Men Barbara, ja. Hon kanske byter namn. Okej. <Okay. laughs> Jaha, men och glänta lite på dörren till det. Vart tar du oss? Jag tar oss in i vår tid nu. Du tar oss in i vår tid. Vår tid, ja, det gör jag. I kvinnohistoria, ja. I textilhistoria, ja. I vår tid i Sverige. Ja, nu får vi ju till exempel göra abort. Och det får ju man göra på Katrins tid också. Mm. Och så där. Ja, men saker är föränderliga. Mm. Du är inte klar än med det här projektet. Nej, jag är på sidan 123 i bok 4.
Ja, men då är vi glada för att ha fått läsa den här boken, och vi ser med spänning fram emot boken om Barbara. Tack. Tack så mycket, Susanna Alakoski. Tack för att ni kom.